Ja, tjejer. Vad säger ni om det här? Det var ju det mest otroligaste, spännande match jag har sett på bra länge. Ja, det var riktigt kul faktiskt. Det var riktigt svängigt där ett tag. Mål på båda hållen. Ja. Hur känner ni det? Lite. Det var en jobbig match. Men jag tyckte faktiskt att det var lite rättvist. Ja, alltså jag tycker vi har tanke med vårt spel och jag tycker då deras backar bara vinner, lägger in bollen och sjunger in den och så får de några turmål. Ja, jag tycker också att de slänger in bollarna. Jag tycker vi är mer spelmålen, spelar mycket bättre. Mycket snygga mål. Ja, det är kul. Och vilken stämning på läktaren. Ja. Va? Ja, så får du gärna vara fler gånger. Ja, ja. Det är det mycket roligare att spela också när man har publiken med oss. Med sig. Ja, jag får gratulera dig tjejer. Tack så mycket. Ha en trevlig kväll. Ja.